Välkommen till Babybubble online! Vanligtvis så har vi de här träffarna tillsammans med dig och ditt barn på öppna förskolan. Men nu så finns vi även digitalt. Och i filmen kommer vi prata om lite språkutveckling och vad forskningen säger om den. Och vi kommer också berätta vad du som förälder eller vuxen i ett litet barns närhet kan göra för att hjälpa till att stötta ett litet barns språkutveckling. Och det digitala babybubblet riktar sig till barn 0 till 18 månader. Barn utvecklar sin förmåga att lyssna på språkets rytm, och när de själv ska lära sig läsa så kommer det vara till stor hjälp. Barn får ett tidigt bokvana och ett läsintresse, och det kommer hjälpa att de får ett större ordförråd. Genom högläsning så lär sig ditt barn mer än dubbelt så många ord som barn som inte blir höglästa för. Och ju fler ord ett barn kan, desto lättare kommer det vara för det barnet att lära sig nya ord. Men framförallt så är det en mysig och rolig stund tillsammans med dig och ditt barn. Jo, barns hörsel är fullt utvecklad vid födseln, så det är bara att köra igång med språkutvecklingen redan då. Om du testar att läsa för ditt barn så kommer du att märka hur intresserat barnet är av att lyssna på orden du säger och på bilderna som ni ser tillsammans i boken. När ditt barn börjar jollra kan du höra att de har en språkmelodi redan då. Det finns inga rätt och fel när man läser för sitt barn. Huvudsaken är att man läser. Prata om böckerna ni läser och prata om bilderna ni ser, och läs gärna samma bok flera gånger. Läs någonting ni båda är intresserade av och läs lite varje dag. 10-15 minuter räcker gott och väl. Ni behöver inte alltid läsa klart en bok, utan låt barnets intresse styra. Barnkonventionen blev svensk lag 1 januari 2020. Det innebär att det finns en lag som styrker barns rättigheter att vara just barn. Alla barn har rätt att läsa böcker, och alla barn har rätt till information. Att ha en bra språkutveckling hjälper barnen att ta del av och förstå information senare i livet. Då blir det lättare att förstå nyheter, vara delaktig i samhället och fatta informerade beslut. Här kommer lite boktips på böcker som vi tycker om att högläsa på våra Babybubble-träffar. Och alla böcker finns såklart att låna på biblioteket. När du är inne på biblioteket, passa på att fråga om tips om småbarnsböcker. Vi har jättemånga titlar och allt är såklart gratis. Det var alla boktips för den här gången. Och missa inte våra andra filmer som också finns tillgängliga. Och om du vill veta mer om saker som vi har pratat om eller tagit upp i den här filmen, så finns det länk och lästips nere i beskrivningen. Hej Hej då!